jävlar. Är ni här nere på gatan precis där, ja? Inte längre. Nej, i affären där man skulle säga. Ja, nere på marken. Demon Flesh, hjälp. Hjälp, Demon, hjälp mig. Någon uppe på taket där omkring mig. En HS-ark. Får vi komma och fixa det där åt dig? Tycker det tar för lång tid där borta. Knockad. En till död. All right. Ja, han springer upp på samma berg. Han är död. En knockad. Det är tre här, Jumbo. Sketto. Döda. Flera. Ja, jag tog tre här. Ja, det var folk i den andra där borta. Det ligger massa loot där, det drog tre stycken. Det är en där vid med. Han knockar nu. En till mitt på gatan. En till mitt på gatan. En är close. Knockad. Vill looten. Knockad. Det var ett HS som hette duga det.